Utan en bengal. Du tror det är din favorit, det är den gröna färgen. Ja, den var fin väl. Oj, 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 oj. Ja, den var inte så illa va? Ja, grön är fin. Den är riktigt bra. Du ska kanske få prova en annan bengal också. Du får testa en annan bengal. Vi ska se här vilken som kan vara... Nu vill vi se, om vi tar en gul då. Vad säger du om den? Är den okej? Den var inte heller tokig. Jättebra. Men nu Gisse, nu är det tid för dig att gå och lägga dig. Så nu får du följa med in till din viloplats för kvällen. Kom. Så går vi.